Och välkommen till avsnitt 19 av The Inquisitive Knitting Podcast Mix. Jag heter Marie och jag spelar in från Nordmaling som ligger mellan Örnsköldsvik och Umeå. Idag är det lördag och hela min familj är på vift. Jag har lyckats ådra mig en fantastisk höstförkylning, så jag låter lite raspig på rösten ifall ni inte känner igen hur jag låter. Jag vill passa på faktiskt också då att säga välkommen tillbaka ni som brukar titta och välkommen hit ni som inte brukar titta och är nya här på kanalen. Jag brukar liksom ha ett körschema som alla andra poddare där jag går igenom färdiga projekt, lite inköp, lite pågående projekt och vad jag liksom har för planer och sådär. Så det ska jag också göra idag. Men dessutom så kommer jag att ha en giveaway i slutet av det här avsnittet för att fira att podden har funnits i mer än 2 år. Jag tror att jubileumet egentligen var någon gång i somras, men jag missade det eller hade inte tid eller jag vet inte. Men jag utlovar en giveaway med fina priser i slutet av avsnittet, så jag hoppas ni hänger med ända fram tills dess. Ja, jag brukar ju börja med att tala om vad jag har på mig för någonting. Och idag har jag på mig Loxia. Det är en tröja designad av Lotta H. Lötgren. Den är designad för ett avsnitt av Line som kommer här i höst som heter Nordic Issue. Den är stickad uppifrån och ner med ett strukturmönster. Jättebra passform som alltid när det gäller Lottas konstruktioner. Och ja, jag gillar den. Jag har inte använt den så mycket för att den är ju stickad i ull och det har ju varit lite varmt här i höst. Men nu känns det som att den kommer att bli använd mycket. Jag ska komma lite närmare så ser ni att jag har en beigegrå basfärg och har använt en klar turkosblå och en vit som kontrast. Jag är supernöjd med den. Kanske inte min vanligaste färg, men jag tycker ändå att ja, den faller inom min färgskala i alla fall. Så att den är jag jättenöjd med och jag ser fram emot att se resten av det här numret av Line. Jag har faktiskt inte köpt det, vilket jag borde göra, men ja, jag har helt enkelt glömt bort det. Jaha. Ska jag gå vidare kanske till färdiga projekt? Där har jag ju några färdiga. Jag har en hel del pågående som är så lite stora projekt. Så att jag har inte så mycket färdiga projekt sedan förra avsnittet, men om ni kommer ihåg att jag pratade om lite julklappsstickning och visade upp 2 tröjor i mindre format, så har jag nu färdigställt tröja nummer 3. Unicef-tröja. Det här är stickad i storlek 1 år. Den har jag gjort som de andra i restgarner. Den här är stickad i BC-garn, Semilla Melange, och en grön färg. Och så sen är det en grön spläcklig mohair som jag hade en rest av. Och de här gubbarna är ju bara stickade i en beige-grå Semilla Melange utan mohair. Den är jättesöt och jättegosig. Så den läggs till högen av julklappströjor. Sen så tror jag att jag visade en pågående sjal förra gången.
Och det är sjalen Klänge som nu har blivit färdig. Den är också designad av Lotta Lötgren. Och den här gången kommer mönstret i boken Neon and Neutrals. Den här har jag stickat i Fröjd Heliotop som ett otroligt blankt och fint garn i två blåa färger, en jättemörk blå och den här ljusblå, plus en tråd av en turkos mohair från Ito som jag har köpt på Mockeri 14. Och om man tittar här i tofsen så ser man ganska tydligt de två kontrastfärgerna. Den turkosa mohären och den mörkblå heliotopen. Den har en I-cord-kant runt om. Och inte, jag gjorde den inte riktigt lika lång som den skulle vara. Jag blev less. Men ja. Den är väldigt skön. Den är inte så tjock och väldigt, väldigt mjuk. Så den är så perfekt halsduk eller höstsjal. Det blir alldeles för varmt att ha den på sig så jag kommer inte ha den nu under inspelningen i alla fall. Sen så har jag ett tredje färdigt projekt och det är vanten Vindelfjällen. Jag ska ta på mig dem här, vilket inte är det enklaste. Det här är en vante som Tornedalsfrun har designat till Vindelfjällens naturreservats 50-årsjubileum. Och deras symbol är ju fjällräv, en fjällräv. Garnet är färgat av Limo Design och det är på basen tvåtrådigt strickgarn från Rauma. Jätterolig stickning. Det som är lite synd, som ni kanske ser här, är att eftersom räven är vit och botten är blå så skimmer flotteringarna igenom lite grann. Så räven ser lite mer spräcklig ut än vad den egentligen kanske ska vara. Men de är ändå jättefina och det var ett roligt mönster. Lite utmanande ibland med långa flotteringar. Men jag kommer att sticka ett par till och ge bort. Det är jag ganska säker på. Det här mönstret finns ju inte att få tag på annat än hos Vindelfjällens naturrum i Ammarnäs och i Hemavan Tärnaby tror jag också att det finns att köpa. Då köper man ett kit med garn och mönster. Kanske kommer Kajsa Tornedalsfrun att publicera det här på sin Ravelry så småningom. Det vet jag ingenting om. Men väldigt fina och rolig stickning och kul att göra någonting som har anknytning till Västerbotten där jag bor. Ja, igår, idag och imorgon är det sy- och hantverksfestivalen i Umeå. Jag har ganska mycket att göra i helgen. Så jag bestämde mig för att det inte fanns tid att åka annat än direkt efter jobbet igår fredag. Och det var ju tur med tanke på hur pass förkyld jag nu har blivit. Så att igår åkte jag dit direkt ifrån jobbet och stannade i några timmar. Och gick runt bland butiker och sen satt jag och stickade en stund med bland annat Tant Silla och Pillerstickaren och ja, det var ju fler. Ja, Sofie från Sofies stickdagbok, Sofias garnprat.
jag kan inte berätta alla, jag kommer inte ihåg. Jag är lite dålig på namn. Jag är hopplös. Jag minns inte längre än näsan räcker. Folk på mitt jobb har namnskylt, vilket gör att jag har inget som helst namnminne. Noll och inget alls. I alla fall, det var jättetrevligt den lilla stund jag var där. Och jag hade jättegärna åkt tillbaka idag. Men jag känner att jag har varken tid eller ork. Så att det känns ändå som ett bra beslut. Köpte jag något då? Jo, faktiskt. Bara en sak som jag inte hade tänkt att jag skulle köpa. Vilket jag tycker var väldigt bra gjort av mig. Det jag inte hade tänkt att köpa, det kan jag börja med. Ni vet ju säkert att Maja Karlsson har kommit ut med en ny bok som heter Vinterstickat. Den hade inte jag tänkt att köpa, för jag tänker att den kommer min mamma att köpa. Men då tänkte jag så här, när jag ändå står där, Maja är på plats. Hon hade med sig sina, ja, några av plaggen som fanns i, eller finns i boken. Så blev jag ju sugen ändå, så jag kunde inte låta bli. Så den köpte jag då. Maja Karlssons nya bok Vinterstickat. En av anledningarna också till att jag köpte den här boken var att hon använde lite tjockare garn, vad jag har förstått i den här boken. Lite tjockare garn för än vad jag brukar sticka i. Och då kände jag att det känns som en rätt jättebra idé för mig, för att alla mina övriga stickböcker ha mönster med ganska tunna garn, fingering eller DK eller sportgarner. Så att det här känns som att det är ett bra komplement. Sen har inte jag tittat jättenoga i boken, så jag kanske bara far med illförelser här. Det kanske inte är så sant att det är tjockare garn. Jag ska ju säga att jag tittade inte jätteingående i boken innan jag köpte den, men jag är väldigt glad över den i alla fall. Det jag hade planerat att köpa, det var faktiskt 7 bröder från Novita. För jag tänker att jag ska sticka de här hundtandsfästvantarna som Cindy Ekman, som har Knits Fi, har designat. Och jag hade inte något lämpligt garn till det. Eller jag hade väl kanske någonting liknande, men inte riktigt i de färger jag var ute efter. Och planen var att jag skulle sticka de svartvita. Men då sprang jag runt där och kollade efter Novita 7-bröder och fastnade hos Skapavara från Gällivare. Och de hade med sig flera olika färger av Novita 7-bröder. Jag stod och höll i svartvit, jag stod och höll i blått naturligtvis. Men jag fastnade faktiskt för de här två. En orange, röd, rosa, kanske man kan kalla det. Och en grafitgrå. Så jag tänker att jag ska sticka de här i de två färgerna. Den här har färgnummer, ja, ska vi se, 290. Och det här grå är färgnummer 044. Så att det är något jag ska ta med mig på min resa till huvudstaden på måndag. Stickas på sticka 3,5. Så att det blir perfekt att ta med trästickorna på flyget. Sen handlade jag också då hos Cindy på Knits Fi. Hon har jättefina saker om ni inte har kikat in på hennes hemsida. Hon skickar ju över hela världen, så att det går jättebra att handla från Sverige där. Jag köpte The Eye Corder.
som jag hade då planerat att jag skulle köpa. Det är en manik som man använder för att göra i-cord till, helt enkelt. Och jag köpte ett sånt pack med två stycken. En för grövre garn och en för finare garn. Så den här ska bli kul att testa. Jag har sett någon video på när hon har demonstrerat den. Och de verkar jättesmart. Så jag hoppas att det funkar så bra som det ser ut att göra. Hos Cindy köpte jag också en mugg. Den här har ni säkert sett förut. If I'm sitting, I'm knitting. En plåtmugg. Perfekt att ha med sig på utflykter eller på stick event. Sen fick jag alltid den här supersöta påsen. Jag gillar hennes logotyp. Jag tycker den är jättefin. Så det köpte jag från henne. Det var jättekul att träffa henne live. Jag har ju ett frågepoddsavsnitt här med henne som inte är så hemskt gammalt. Så det kan ni gärna kika på så får ni veta lite mer om henne. Sen gick jag också förbi Ting som har Thread Lightly. Ting har jag handlat stickmarkörer av under många år. Jag hittade henne på ett tidigt stadium, det är nog flera år sedan. Jag tror kanske inte ens att hon bodde i Sverige när jag handlade av henne första gången. Men sen var det så roligt att efter några inköpsrunder så insåg jag att hon bor ju faktiskt i Umeå. Och sen dess har vi blivit bekanta och jag handlar av henne så fort jag har möjlighet. Hon har haft sin Etsy-shop stängd under en period. Men nu är den öppen igen. Så att jag rekommenderar att ni går in där och handlar. För att hon har så fina grejer. Jättesöta markörer. Så jag köpte, jag köpte 5 stycken markörer. Jag ska försöka visa upp dem, det är inte så enkelt. Men en är en liten fågel. Och den här har jag sedan tidigare i olika färger. Men det är nog nästan min favorit markör. Sen så köpte jag en liten blomma. Jag köpte en luftballong. En fyrklöver. Och den sista är ett litet regnbågsmoln. Jag är jättenöjd med dem. Så det får vi se om jag kanske ger bort någon eller om jag behåller alla själv. Men överlag så är jag väldigt nöjd med mitt lilla korta besök på Sy- och hantverksfestivalen i Umeå. Jaha, då är vi nog framme vid pågående projekt faktiskt. Jag känner att jag pratar lite fort idag. Kanske för att jag är lite raspig i halsen så jag tycker att det är jobbigt att prata. Men ska vi se, när jag typ satt mig på mina pågående projekt. Jag kan börja med en teststickning som jag håller på med. Det här är en kofta som heter Marie. Det är en teststickning för Mrs. Fanny Valentine. Och det är en långkofta i väldigt fint strukturmönster. Den stickas i halvpatent.
och har liksom som ökningar och minskningar som gör att den får ett väldigt intressant mönster. Jag har precis gjort klart överdelen och ska nu ta av och dela för armarna. Så det är ja, lite utmanande mönster. Det är många olika ökningar till höger och vänster, men följer man bara mönstret så verkar det gå bra. Färgen jag stickar i visar ju, är ju inte så himla lätt att visa, för den är ju blå, väldigt mörkblå. Och jag har valt Alpe från Järbo i färgen som heter 36108. Som är en, undrar om den kan heta Kungsblå i liksom textnamnet. Jag vet inte om jag håller den sådär kanske. Färgåtergivningen är ganska rätt i alla fall. Den är väldigt, väldigt mörkblå. Men det här är ju ett ganska stort projekt, så jag stickar bara på den när jag är hemma, för det blir tungt och det är ganska mycket masker. Men det är roligt. Rolig stickning. Sen så stickar jag på ett par sockar. Som jag nu ska försöka trä på min sockblockare från Limo. Och det är sockan som ser ut så här. Det är en socka som heter Summer Camp Socks. Jag minns inte vem som har designat den. Det kan jag skriva i anteckningarna nedan. Väldigt lätt socka, det är som en 3+1 ribb i skaft och fot. Och jag stickar den i ett höstigt garn från, vad är det från nu då? Nutritious tror jag det var, jo det är det. Och den här lilla turkosa snuttarna, det är från... Vad var det då? Det var det där med namnen igen. Jo, det är från Fröjd. Fröjd är det. Jag kommer inte alls ihåg vad det heter. Jag hade någon liten boll kvar efter något större projekt. Sen kom ni ihåg att jag hade börjat på tröjan Outmeal av Veronica Lindberg. Som jag var väldigt tveksam till färgen på. Efter jag spelade in förra avsnittet så repade jag. Sålde av garnet och beställde ett nytt garn. Jag hade ett garn hemma som inte riktigt räckte till. Men då kompletterade jag upp så att jag kan hålla garnet dubbelt. Och få så att det räcker. Så nu är jag nöjd med färgen. Jag har inte hunnit särskilt långt. Men jag är nöjd med hur det ser ut. Kommer bli skitsnyggt rent ut sagt. Det har fått lagts åt sidan eftersom jag stickar på den här teststickningen fullt ut. Men det garn jag istället valde, det är Blenda Gotland från Jarnvik. I färgen Under the Stars. Det är en klarblå. Och en sån här färg som jag verkligen gillar. Så det känns som att ska jag lägga ner så mycket tid på ett lite krångligt projekt. Lite krångligt, men det är lite mer avancerat. Då vill jag verkligen ha ett garn och en färg som jag gillar. Och det här är ett av mina absoluta favoritgarner faktiskt. Det är ju ett... vad ska jag säga? Ja, men det är något fingering garn. Det är 200 meter. Nej, jo, 200 meter på 50 gram. På sticka 2,25 till 3,25. Men jag har stickat på sticka 3,5. Och det fungerar bra. För det här garnet fyller väldigt fint.
trots att det är så pass tunt. Så har ni inte testat det här så rekommenderar jag det verkligen. Ja, det var väl vad jag håller på med. Jag pratade förra gången om att jag skulle lägga upp eller sticka den här kvarkentröjan av Li Esselström. Och det har jag faktiskt lagt upp, men jag har stickat 2 varv. Jag har typ lagt upp och stickat det första uppstartsvarvet. Och sen har den lagts åt sidan till förmån för annat. Och jag känner ingen panik med den, för det kommer att bli en jättevarm tröja. Och den är ju inte aktuell att använda kanske förrän efter jul. Så att den kommer. Jag ska föreställa den här teststickningen och någonting annat först. Då kommer vi lite osökt in på planer. Jag visade ju de här vantarna som jag ska ta med mig på min resa nu. Men sen så har jag blivit sponsrad av, nu tappar jag garnnystanet, Edna, och de kontaktade mig och undrade om jag ville testa något av deras nyare, eller det är inte nya garn, men något av deras garn till några mönster som de släpper nu, har släppt nu här i höst. Och då fick jag välja ett mönster och garn till det. Och jag föll för den här slipovern som heter Pavia och är designad av Emilia Jensen. Jag gillar ju att använda slipover för att jag fryser ofta mellan skulderbladen och då tycker jag det är perfekt. Och då så valde jag, den är ju 2 färger och den på bilden var den ju grå och typ hudfärgad kallar jag den, men det heter ju inte det. Typ aprikos kanske det ska vara egentligen. Men jag gillar ju inte de färgerna riktigt, så att jag valde blå och en grå. Baby merino, extra fin, 100 meter på 25 gram. Känns väldigt mjukt och skönt. Så det här ska jag lägga upp här inom kort. Och förhoppningsvis är den klar tills det börjar vara dags att använda lite varmare kläder inne på kontoret. Men tack så mycket Edna och Svarta Fåret för den fina gåvan. Ska vi hoppa vidare till den här giveawayen? Vad säger ni om det? Som så många andra så började jag podda i samband med slutet av pandemin. Och i somras firade podden 2 år. I början var det helt fokuserad på de här intervjuavsnitterna. Men i och med att folk jobbar mer eller mindre hemifrån, både jag och mina tilltänkta intervjuoffer, så har det blivit svårare och svårare att få ihop kandidater till just den delen av podden. Så att det har mer övergått till att vara en vanlig stickpodd med bara mig, helt enkelt. I alla fall så är ni ju rätt många som har hittat hit. Och jag hoppas att
ni fortsätter att bli fler. Tipsa gärna era kompisar om att kika. Kom ihåg att prenumerera och följa podden så ni inte missar avsnitt. Jag ska försöka spela in ett i månaden, men beroende på tid och ork så kan ju det naturligtvis förändras. Men för att fira det här så vill jag ju då ha en giveaway. Och jag annonserade på Instagram om någon var villig att skänka pris. Och då har det bland annat min kompis Anna Ekman av sig och ville sponsra. Så det första priset är att två personer får välja varsitt mönster från Anna. Och jag kommer att länka till hennes Ravelry här nedan. Så att jag vill att om ni vinner från Anna så ska ni skriva i er kommentar att vilket av Annas mönster ni vill vinna om det är ni som vinner. Pris nummer två som kommer att gå till två personer. Det är att två personer får välja varsitt mönster av mina sockdesigner. Och då ska ni också i er kommentar skriva vilket av mina mönster ni vill ha om ni vinner. Och sen det stora priset. Det har Perssons garn i Umeå skänkt. Och då är det ju så att i oktober är det ju rosa bandet månaden. Så de har skänkt en tröjmängd rosa alpaka ull. Och det här är alltså 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20 nystan av det här garnet. Och det är alltså, jag ska läsa här genom plasten, 60% alpaka och 40% ull. Det är 100 meter på 50 gram. Så att det här kommer gå till en vinnare. Och för att ha möjlighet att vinna det så ska ni i er kommentar skriva vad ni vill sticka av det här garnet. Så att vi har fem vinnare. De första två vinnare har möjlighet att välja ett pris från Anna Ekman. De nästa två får välja varsitt valfritt mönster från min Ravelry-butik. Och den sista vinnaren vinner det här jättefina garnpaketet som Perssons garn har sponsrat. Så för att vinna behöver ni alltså skriva en kommentar med vilka mönster ni vill vinna och vad ni skulle sticka om ni vann det här garnpaketet från Perssons garn. Så då kommer jag att dra vinnare i den, ska vi säga den 20 oktober. Efter den 20 oktober kommer jag att dra en vinnare. Eller fem vinnare rättare sagt. Jag kommer att annonsera vinnarna på poddens Instagram som är The Inquisitive Knitting Podcast. Och kommentera, det gör ni här under
det här avsnittet. Jag hoppas att det blev tydligt så ni förstår vad ni ska göra för att vinna. Jag kommer också skriva ett litet inlägg på Instagram om det här. Men kommentaren ska vara här på YouTube för att ni ska ha möjlighet att vinna. Jag tackar Anna Ekman och Perssonsgarn för de jättefina priserna ni har skänkt. Då är det nog faktiskt så att jag inte har något mer att prata om idag. Jag får tacka för att ni har hängt med mig här idag. Lycka till i utlottningen, giveawayen, och vi ses igen förhoppningsvis inom en månad. Hej då!